Hej igen, Vivian här från Vivis webbkurser. Jag har sett att det är många som frågar efter det med tracing eller kalkering som det heter på svenska. Och jag ska visa lite grann här hur det fungerar. Man kan ha antingen bara enkla figurer eller man kan faktiskt ha foton. Man kan kalkera och göra skärfiler av. Det här har jag nu gjort som bilder och inte skärfiler. Och det här är ett foto. Så får du se skillnad. Och det man gör först är att man går upp här till den här blå-gula där det står öppna kalkeringsfönstret eller open trace som det är på engelska. Så väljer du den här och välj kalkeringsområde. Det är för att du ska välja vilken av allt det här är det du vill göra något med. Så vi kan börja med den här enkla figuren. Du drar alltså bara ut en ruta över den figuren du vill kalkera. Och då ser du att du får en gul linje runt här. Den här gula linjen blir då en skärlinje där den maskinen kommer skära efter. Och tycker du att den ser bra ut där? Vi kan ta och zooma in lite. Ser du att den är lite ojämn? Den är liksom inte, den är lite rundad inuti här och inuti här och så. Och sen så om jag kalkerar den, trycker kalkera här nu. Så jag drar bort den. Då ser du att det blir en dubbel linje här. Du får alltså två linjer, så ska du fylla den här med färg sen. Med den här blå färgen så är det ju en som är ram bara. Det blir inte alls lika som den här. Så jag tar bort den där igen. Så ska vi göra en ny. Så. Om vi nu istället väljer ytterkant här bara, så kommer den bara ta den yttre kanten här. Och då ser du, då får du precis den här. Nu tog den alltså bara med inner och inte någon, eller bara ytterkanten och inte någon inre kant. Så om du nu fäller den här med färg så blir den precis som den här. Nu är ju det där en väldigt enkel form. Jag ska ta och flytta lite på den här. Jag kan flytta ut den så länge. Då ska vi göra en till. Och nu ligger den lite i vägen. Den gamla figuren, eller vad man ska säga, den första figuren. Men det gör ingenting. För den kommer ändå ta med hela den här och sen kommer den ta med det där. Men det här kommer man ta bort sen efteråt. Så det spelar ingen roll. Zoomar in lite mer. Och så är det ju samma här då. Om du bara trycker kalkera nu. Så nu fick du med den där. För att få bort den så kan du ta släpp förenad väg. Så, då delas den upp. Så då får du en del här och en del här. Men du ser den här är också dubbel. Antingen nu kan du ta bort den ena. Du kan ta bort en av de här blubborna här då. Jag vet inte vilken som var mest rätt. Men det var ju ganska lika i och med att det inte ens syntes att den låg dubbel. Ja. Men du kan bara ta bort den ena helt enkelt, så har du ju ändå en enkel form som du kan fylla. Och samma här då. Nu blev den rätt där, ser du. För det som hände var, jag ska ta och göra en gång till. Så får vi se. Jag tar och kalkerar här nu, så fick vi ju den här dubbla. Och det blir precis samma som med den här. Det syns lite på den där, gör att det är två. Det är en inner och en ytter. Här syns det ju inte så gott för att den linjen är så tunn. Men det är ju när du försöker fylla den som du ser, så händer det liksom ingenting. Och det är ju för att det bara är den här yttre linjen. Precis som det blev med ramen, den här fyrkanten förut. Så blev det här bara som en ram. Och det är för att det är just två delar. Så
som jag gjorde förut. Bara ta släpp förenad väg så släpper den så går det att fylla den, men det är ju ändå 2. Eller så blev det inte det. Vi ser. Släpp och så får du klicka utanför. Ja, du ser där 2. Fast det såg ut som det var 1 så var det 2. Och den fyllde den helt. Ja, jag kan dra ut den med. Sen kan vi ta flaskan här borta då. Den kommer nog säkert att bli lite svårare. Den här är många fler färger. Det är en bakgrund på den. Den har inte riktigt skarpa kanter på samma sätt. Samma kontraster mellan ljust och mörkt som det var där. Så vi ska testa och se hur bra det går att få. När jag gör den här nu så ser du att det är så många detaljer här. Så den vill gärna fylla i det som är här inne och inte ta ytterkanten här. Den tar ytterkanterna här kanske, men inte här. Den här är inte alls med. Så då får man börja dra i de här spakarna här borta och så får du nu dra i det tills man tycker att man har någonting som ser bra ut. Men du ser, du har ändå inte kanten där ute. Det är först när du börjar dra i nästan så börjar den fylla i. Så det här är lite trixigt. Det här blir mycket svårare för datorn att räkna ut vad är det du vill ha med. Och den här är alltså inte helt enkelt när man har så många färger och du har en bakgrund och det är ett foto. Alltså foton är alltså mycket svårare än teckningen. Du ser, du kan dra i det här och du kanske ändå inte får någon bra. Och det är för att det är så många delar också. Så men nu tar och kalkera här. Så visst, du kommer att få en flaska. Men du får inte alls det resultatet du vill ha. Och sen när du fyller den här så får du du får en flaska, men det blir kanske inte så lika som du tänkt. Och sen så får du rensa bort allt överblivet här och här. Och det är samma där då. Släpp förenad väg för att dela upp allt. Och ta bort det du inte vill ha. Men du ser när du klickar på den här nu så är ju allt det här en enda stor del. Vill du inte ha det här så då plockar bort den nu. Men du har fortfarande inte flaskan för sig. Så här får man antingen ta kniven och skära bort det man inte vill ha. Eller så får man ta suddet och försöka få bort den. Eller så får man radera punkter helt enkelt. Så tänk på det när du ska göra en kalkering. Att det är att du har stor kontrast mellan. Helst så ska den ju bara vara svartvit. Bilden i sig kommer ju sen när den blir klar här så är den ju i stort sett svartvit. Så har du en svartvit bild utan bakgrund. Eller bara en bild som är bara med en eller två färger. Det behöver inte vara just svartvitt, det kan vara rött och vitt eller grönt och vitt eller vad som helst. Men ju fler färger och ju mer ljus och mörker och sånt, ju svårare kan det bli. Vi ser sådana här skinande detaljer och sånt kan ju förvirra datorn lite. Man vet inte riktigt vad den ska ta med, om man ska ta det ljusa eller om man ska ta det mörka eller man ska göra det. Så sådana här enkla figurer är ju absolut enklast. Det klarar man alltid. Och gör en bra resultat. Som med texter kan du också få lika bra resultat. Det här är svårt. Och det kan till och med vara så att det inte går helt enkelt. Utan du får göra om bilden. Eller ta en annan bild.
Och ju bättre upplösning du har i bilden, ju bättre blir den. Har du en dålig upplösning på bilden, alltså få bildpunkter, så kan det också bli väldigt dåligt resultat. Så allt går inte kalkera med bra resultat. Så prova fram lite, så får du en bättre förståelse för vad som går och vad som inte går bra att kalkera. Okej, hej.